Himmelska Fader, vi tackar dig för att vi får vara tillsammans här i detta tält, Herre. Detta underbara tält, denna underbara plats, Herre. Så ber vi Jesus att du ska, precis som du gör när du möter oss, du vasker våra fötter, du vasker våra hjärtan, du vasker våra ögon, du vasker våra öron. Och du möter oss, Herre, precis där vi är, precis så som vi är, Herre. Med så mycket kärlighet och så mycket nåde, Herre. Du älskar var och en av oss, Herre. Du gör verkligen det. Du vill vara med oss och du vill ha med oss att göra och du älskar oss. Så nu ber jag heliga Ande att du ska komma med kärlighet, att du ska komma bygga upp oss i din kärlighet så att vi kan bli uppbyggda av din kärlighet, Herre. I Jesu namn, Fader. Jag välsignar var människa i detta tält, Herre. Och välsignar detta tält också och Efa i Jesu namn. Amen. Amen. Fantastisk lovsång. Kan vi ge dem en klapp? Det känns alltid väldigt morsomt att vara tillbaka i tältet. Vi köpte ju Jörns förra tält så att vi har brukt det gott i Sverige. Men det här är ju större, det här tältet. Men det är såklart att Norge ska ha ett lite större tält. Så är det. Så är det. Nej, men det är så fint. Jörn och Pernille, ni är två hjältar i Guds rike. Jag blir väldigt glad att höra att ni ska härja i Albanien också. Jag fick höra det från Thomas Norberg. Han berättade för mig att då vet man att får albanerna se upp om Jörn Strand kommer till byn. Den stora orsaken varför jag alltid vill komma hit och varför jag är en vän verkligen, både jag ska hälsa från Carl Gustaf Severin också, jag lovade honom att säga det här, att Carl Gustaf Severin och jag, vi står 100% med er, alltså vi är verkligen era vänner och vi backar upp er och när ni behöver hjälp och när vi behöver hjälp så hjälper vi varandra, för det är så vänner gör. Och det som jag trivs med Jörn är också för att Jörn, han vet hur det är att få nåde. Han mötte Gud på ett fantastiskt sätt. Ditt vittnesbörd är så sjukt starkt. Jag kommer ihåg när du delade ditt vittnesbörd för mig och Isabella. Och jag blev så berörd och så starkt. Och man kan alltid lita på, man kan alltid stole på en sån man som har mött Jesus på ett slikt sätt. För då, så en sån man kommer vara avhängig av Jesus resten av sitt liv. För det är som med mig också. Vi är inga perfekta människor. Men vi vet att vi känner Jesus nåd. Vi känner hans hjärta. Och vi är avhängiga av den. Vi är beroende av den. We need it. Och jag är väldigt tacknämlig att du fortsätter bjuda hit mig. Vi pratar om väckelse och det vill jag också, men jag tänker så här, det här är precis i början av den här stämningen och jag tänkte ta ett litet så här, en lite ogräsrensning uppgift. men det klarar ni av, tänker jag så här. Det är inga stora saker, utan det är saker som jag har fått genomgå själv. Jag kommer landa det här och tala om tro. Och tro är ett favoritämne för mig. För med tron kan vi flytta fjäll. Och med tron kan vi också behaga Gud. Och om vi inte har tro så är det omöjligt att behaga Gud. Men jag ska tala om tre ting. Och det första jag ska tala om är tillgivelse. Och det andra jag ska tala om är barmhärtighet. Och det tredje jag ska tala om är tro. Men det här är mina tre punkter och du kan huska dem så där, att om du applicerar, om du tar till dig de här tre punkterna i ditt liv, i ditt kristna liv, så kommer du få ett väldigt gott liv. Så på stävne nästa år, om du verkligen går in i de här tre sakerna hela året, då kommer du komma hit med ett leende nästa sommar. Det lev i tillgivelse. Visa barmhärtighet och bevara din tro. Alltså ha de tre sakerna. Lev i tillgivelse, visa barmhärtighet och bevara din tro. De tre sakerna, det går att bygga ett liv på det. Och
med mig så får ni ganska it's a simple gospel, för jag har inte gått vidaregående. så jag har knappt gått skolan. Men jag har läst Bibeln. Jag älskar att du läste från Uppenbarelseboken. Det är sån kraft där. Och det, man behöver vara i anden när man läser den boken, annars så förstår man ingenting. Det är knappt att man förstår något ändå, men det blir ett spännande slut på den här filmen i alla fall. Eller vad ska man säga? Jag kan tänka mig de här hippiserna, du vet, alltså på 70-talet. Jag såg en film som heter Jesus Revolution. Och de här hippiserna, de käkade ju syra, acid. Du vet, jag kan tänka mig dem när de gick från att sitta på Woodstock och käka syra liksom, och bara till att gå och läsa Uppenbarelseboken, du vet. De måste vara såhär, woo, man. Du vet, ja. Men, ja. Vem vet? Men jag har alltid tänkt på det, liksom, varför jag Truls, eller varför blev vi som vi blev? Truls, han satte huvudet på spiken när vi satt där. Vi satt på den här filmen och så såg vi den här 70-talseran, du vet, på... Det är en kristen film, men så sa Truls här, han bara, de är, det var det här våra föräldrar växte upp i. Det var därför vi blev som vi blev. Så det är glada 70-talet. Men så här, vi börjar så här, med tillgivelse så är det så att leva i tillgivelse, det är så viktigt att göra det, att leva i förlåtelse, leva i tillgivelse. Det är för att vi utgår ifrån att vi har blivit tillgivna. Hela korset handlar om att vi har fått syndernas förlåtelse. Att vi har blivit tillgivna all vår synd. Och om vi ska leva ett Jesu efterföljande liv så behöver vi leva i tillgivelse. Och är det någonting som djävulen inte vill att vi ska göra, det är att vi ska leva i tillgivelse. Han vill att vi ska fastna på människor. Han vill att vi ska kritisera, han vill att vi ska ifrågasätta, han vill att vi ska arrestera människor i deras synd. Du vet, det finns många undercover cops i Guds församling som springer runt där med så här förstoringsglas och titta på vad man gör. Men varför jag älskar att följa Jesus, det är för att Jesus, han vet alla mina synder. Han vet alla mina misstag. Han vet allt om mig. Och man behöver aldrig spela fin för honom, för han ser allt. Det är ingen idé att stå på plattformen och vara en människa och sen vara en annan människa när man är utav plattformen. För att Herren är med oss hela tiden. Han ser allting. Och när man applicerar det här, för att den här världen tränger mer tillgivelse, mer nåde och den tränger mer hopp och mer försoning. I Sverige, ni har hört om svenska tillstånden, det är liksom, det skjuts och sprängs i Sverige jättemycket och det är, ja, men det är en farlig tid i Sverige. Och man märker oavsett vart man ser ögonen, om det är republikaner eller demokrater, eller om det är socialister eller moderater, eller om det är vad det än är, om det är liksom baptister och lutheraner. Nej, men var man än tittar någonstans så hittar man människor, och när man hittar människor så finns det motsättningar mot varandra. Och för att bryta den där motsättningen, det är att leva liksom i tillgivelse, att inte fastna. När man ser att någon gör fel så behöver man inte ta fram handkloverna direkt, handjärnen eller vad det heter, ja, och arrestera människor och kolla vad de har gjort. För tänk om Gud hade gjort så mot oss, arresterat oss varje gång vi hade gjort en fail, då hade jag suttit 1 miljon år i fängelse, kan jag ju säga, om det ens räcker. Jag hade aldrig kommit ut. Och jag är väldigt glad att Gud inte är sån. Och som Gud är, så ska vi också vara. Men man kan göra så att man kan huska på varenda misstag som en människa har gjort i livet. Om du speciellt, alltså så här, jag ska ge ett konkret exempel. Om vi säger att Stina och Ole till exempel, de har en situation. Och Stina och Ole, de har varit med och det är någon som har... Vi säger att Håkan har varit jättestygg mot någon av dem och så vill de prata med mig om det. Men jag känner inte Håkan och jag känner knappt Stina och Ole.
det blir inget vanskligt för mig att säga liksom vara en mediator, visa mercy, nåd och bara försöka prata, du vet, och så, men du vet, Bibeln säger att vi ska tillge, och det är inget vanskligt, men om den där Håkan hade gjort något mot mig, du vet, det är en helt annan historia. Hade han gjort någonting mot mig, då hade jag bara, lyssna, nästa gång jag ser den där Håkan, alltså, du vet, hur ska vara Håkan? Okej, jag ska tillge honom, men jag ska aldrig mer ha med honom att göra. Nej, men, och så kan man, om man inte vaktar sitt hjärta, då kan man till slut gå omkring med en hel perm så här, med människor som har gjort en illa. Och så tittar man, precis som i Bibeln så står det, man kan ju titta här, Mattias. Här är liksom synd nummer 9, 17, du vet. Och så huskar man allt och så skriver man upp allt i sitt bok. Och så minns man allting. Och så går man runt och bär på, det här är ju egentligen smärta, det här är ju mörker. Du vet, inte Bibeln då, utan om du går omkring och huskar och bär på allt som folk har gjort dig ont. Du får inte ett bra liv, utan du går omkring så här och så bär du på det här. Det är inte ett liv i frihet, och det är det som är så här. Om man utgår från och förstår hur mycket vi har själva blivit tillgivna, då blir det lättare att tillge andra. Och det tror jag är en förutsättning. Om du tänker som att djävulen beskrivs också som en anklagare. Och vi som har suttit i rättegång vet ju, alltså, hur det är att ha med en anklagare att göra. Han kommer med anklagelse efter anklagelse efter anklagelse efter anklagelse efter anklagelse. Och Jesus är en fantastisk försvarsadvokat. Om Gud är domaren så är Jesus försvarsadvokaten. Men Jesus, han är inte vilken försvarsadvokat som helst. Han är inte bara försvarsadvokaten som säger, han har inte gjort det här. Utan Jesus är försvarsadvokaten som säger så här, att det spelar ingen roll om han har gjort det här. Oavsett vad han har gjort, jag tar på mig skulden. Jag sitter straffet. Förstår du? Tänk att ha en sån. Tänk själv att ha en sån försvarsadvokat. Tänk att sitta i rättegång. Du har rånat Nokas, säger vi. Eller vad som helst, du vet. Jörn har gjort det. Precis. 100 miljoner sitter han liksom. Jörn och Birger Wrolsen. Förstår du? Birger har kört flyktbilen. Jörn har bara dragit in kapen. De har liksom tagit alla pengarna. Och sen är de, du vet, så här, 10 mil utanför Stavanger, då bara kommer politi och tar dem liksom. Och så får de sitta där med stora headlines liksom, så här, himmel och hav, direktören gripen, 100 miljoners kupp, halleluja. Tänk, det var sjukt alltså. Och så hamnar de i rättegång och så ska de få liksom 15 år var liksom. Eller vad heter det i Norge, varetäkt, eller nej, förvaring där, när alltså man kommer aldrig ut typ. Ja. Och så bara säger försvarsadvokaten, nej, men Birger och Jörn, jag bröstar den här, jag tar den. Så ni kan gå hem. Och så bara samma dag får de komma hem till sina koner och kan tillbaka till stävnet och allting. Och så sitter, det var sjukt. Du vet, alltså media hade varit överallt här och bara tittat in, du vet. Och bara, det här är helt sjukt. De har verkligen Guds välsignelse med sig, de här grabbarna. Men egentligen så är det ju precis det Jesus har gjort för oss. Förstår ni? Att vi har gjort så mycket som vi egentligen förtjänar att bli straffade för. Men han har tagit allt på korset. Allt. Och vi är bara frigivna. Så att bara det borde göra en så glad att man har lätt att leva i tillgivelse. Jag ska läsa bara en punkt här innan vi går vidare till punkt nummer 2. Står så här. Då gick Peter till ham och sa, Herre, hur många gånger ska min bror kunna synda mot mig och jag tillge ham? Intill 7 gånger. Jesus sa till han, icke 7 gånger säger jag dig, men 70 gånger 7. Därför är himmelens rike med att ligna med en konge som vill göra upp regnskapet med sina tjänare. Då han begynte med uppgöret blev det fört fram för ham en som skyldte 10 000 talenter. Men då han inte hade något att betala med bör hans herre att han skulle säljas. Han och hans hustru och hans barn och allt han ägde och gälden betalas. Tjänaren kastade sig då ner för ham och sa, ha tålmodighet med mig så ska jag betala dig allt samman. Herren hade då innerlig medynk med denne tjänaren och han löslot han och ettergav han hela gälden.
Men da tjänaren kom ut mötte han en av sina medtjänare som var skyldig han 100 denarer. Han grep fatt i han, tog strupetag på han och sa, betal det du skylder. Medtjänaren falt och ner för han, bönfalt han och sa, ha tålmodighet med mig så ska jag betala dig. Men han ville icke. Tvärt emot, han gick av sted och kastade han i fängsel där han skulle sitta till han hade betalt det han var skyldig. Men då hans medtjänare såg det som hände blev de svärt bedrövet och de gick och förtalte sin herre allt som hade skett. Då kallade hans herre han för sig och sa till honom, du onda tjänare, hela din gäld ettergav jag dig för det att du bad mig. Borde du då icke visa barmhärtighet mot din medtjänare, slika visa barmhärtighet mot dig. Och hans herre blev vred och övergav han till dem som piner intill han betalte allt vad han var skyldig. Slik ska också min himmelska far göra mot er och mycket värre av en av hjärtat tillgir sin bror. Amen. Och Jesus använder starka liknelser, starka bilder, men den talar väldigt mycket. Han har blivit blivit tillgiven så mycket, men ändå så valde han att behålla den här lilla, du har gjort så här mot mig. Och anledningen varför jag vill se det här är för att det djävulen är en tjuv. Och han vill slakta, stjäla och förgöra våra liv. Och det här är en bitterheten i en tjuv. Det är så. It's a thief. Och den om vi kollar här vad fint och klart det där dopvattnet ser ut. Men det är liksom om vi skulle hälla en kanna kaffe i det där. Kolla hur det skulle se ut då. Det skulle se helt, ingen skulle vilja döpa sig då. Men då är det som bitterheten är som att hälla liksom gammalt kaffe i klart vatten. Så ja, amen. Kan vi vara överens om att vi ska tillgiva människor som vi själva har blivit tillgivna? Alla som är med på det ett år. Okej, vi släpper allt. Okej. Du måste, Truls, du måste tillgiva statsministern. Kan du göra det nu? Offentligt, va? Ja. Okej. Andra punkten som jag har är så här, visa barmhärtighet. Jag skrev upp några saker angående det här med barmhärtighet. Barmhärtigheten är en... står ju så här, saliga är de barmhärtiga för de ska få barmhärtighet. Bara det, saliga är de barmhärtiga för de ska få barmhärtighet. Om man googlar barmhärtighet så på Wikipedia så kommer det upp mild och tillgivande mot felande. Även hjälpsam och ömsint emot hjälpbehövande. Så mild och förlåtande mot felande. Även hjälpsam och ömsint mot hjälpbehövande. Så barmhärtigheten är alltså en aktion. Ett andligt, övernaturligt förvandlande av en kötslig, naturlig reaktion. Barmhärtigheten kostar något. Den bär ett högt värde. Barmhärtigheten är en himmelsk transaktion. Samla era skatter i himlen. Om man ser att barmhärtigheten kostar något, vad menar jag med det? Jo, därför att det är en enkel sak att om barmhärtigheten skulle vara gratis. Förstår ni vad jag menar? När Jesus ser människorna så ser han att de lider. Han ser att de tränger hjälp och han går dit för att hjälpa han. Och han kanske var lejse, han kanske var trött. Men att drivas av barmhärtighet och drivas av compassion, det kommer kosta dig något. Sen så ska man självklart också kunna säga nej och man måste kunna vila och återhämta sig. Men det kostar någonting att visa barmhärtighet. Det bästa exemplet jag kan ge det till, det var en präst som heter Asle Enger. Det finns en staty av honom i Oslo. Han var en frivillig präst under andra världskriget. Och han blev helt förklarad, han gjorde värsta insatsen. Men när han kom tillbaka så Quisling, har ni hört om honom? Ja, han var inte så populär.
Och Quislings, han hade ju blivit skjuten alltså, mot den här borggården vid Oslo. Alltså, han blev ju avrättad, henrättad efter kriget. Och så la de bara hans aska i en urna och så bevarade den på en politistation. Och, men ingen av prästerna i Oslo ville begrava honom för att man bara, alltså, ingen ville liksom tarnish their reputation. Förstår du? Men den här Asle Enger då, som var en riktig gudsman, han sa, jag gör det. Så han gick alltså in på politistationen och så sa han, ge mig askan, jag ska, ge mig urnan, jag ska gå och begrava Quisling. Och han höll begravningen med hans kone. Det var inte en välbesökt begravning, men han gjorde det. Men det kostade honom något att göra det. Förstår du? Det där är barmhärtighet. Det var no benefits for him. Alltså ingen alls. Det kostade honom jättemycket, men han gjorde det ändå. För att barmhärtigheten, men jag kan ju lova dig, när man läser om det här typ 80 år senare, så känner man så här i sitt hjärta, det där är en gudsman. Det där är någon som gick med Gud. Varför skulle han göra det annars? Men när man läser om hans liv så ser man att det där var en man som drevs av barmhärtighet. Den här världen är i ett skrikande behov av barmhärtighet. Och de människorna som går i barmhärtighet, de människorna som inte böjer sig under det här skrikandet. Under det här liksom, för nu ser vi att vi lever en tid där alla bara skriker på varandra. Och även om de som har rätt, om de kan ha rätt i sak men fel i hjärtat, och då förlorar de argumentet ändå, förstår du? För att det är de som drivs av Guds kärlek, och de som kommer vara fyllda av barmhärtighet i den här tiden, de kommer lysa som stjärnor i mörkret. För att beskriva väckelse så för er, vilket jag tror, och för att beskriva ett hopp för Sverige, så ska jag gestalta det genom en människa. För hans berättelse är för mig vad väckelse handlar om. Och då kan ni förstå hur mycket det krävdes för kyrkan och för kristna, och speciellt för en dam som fick gå på många fängelsebesök och säga Jesus älskar dig, för att det skulle bli överhuvudtaget någon väckelse. Väckelsen, den kommer till oss. Väckelsen kommer när vi orkar göra de här barmhärtiga när vi orkar gå i barmhärtighet. Det är inte, alltså, det är inte alltid roligt. Det är inte roligt för mig att åka ibland halva Sverige för att möta en människa. Förstår du? Men ibland måste man göra det, för att så, folk tränger hjälp. Men nu kan vi ge en klapp till Truls som ska få komma upp här. Och så ska han få visa vad barmhärtighet kan göra med en människa. Thank you. Tror du han merker det hvis jeg blar i Bibelen hans nå? Ja, du hørte hva jeg sa. Ja. Yes, jeg vokste opp i en familie som var troende, som hadde en tro på Gud, foreldre som har gått bibelskole. De også hadde et liv i tenårene, moren og faren min, uten Gud, i håpløshet, i rus, kriminalitet. Men de møtte Gud, og de fikk seg en ny start i livet, et nytt liv, og de fikk masse barn. Jeg er da en av de. Så jeg vokste opp med en barnetro, med en tro på Gud. For meg er det logisk at vi kommer fra Gud. Ikke fra noen aper, liksom. Jeg sliter med å forstå de som fremdeles tror på det. Men jeg levde et helt liv uten å bli kjent med Gud. Jeg lærte ikke å kjenne Gud i livet mitt. Når jeg var 8 år gammel, så døde min minste bror. 2 år gammel. Og da, noen år tidligere, så hadde jeg en annen lillebror som lå for døden med hjernehinnebetennelse. Han var 1 år gammel. Legene sa alt håp er ute. Jeg husker vi sto rundt sykesenga, og så hva gjør man i desperasjon? Man ber til Gud. Og han ble levende igjen, og han ble helt helbredet. Så går det ikke mange år etterpå, så er det en annen lillebror som bare dør. Ikke noe heads up, ikke noe tid til å be, ingenting. Så den troen jeg hadde på Gud, det var første gang jeg følte at Gud tapte. Jeg hadde gått på barnemøter og hørt historier fra Gamle Testamentet, liksom Gud hele tiden, David og Goliat, liksom Daniel og Løve, alle de historiene. Så kom, uansett hvor mørkt det stod, så kom Gud, og så løste han det. Så løste han det, så løste han det. Men det var første gang jeg kjente på at Gud tapte. Frykten er sterkere enn kjærligheten. Mørket var sterkere enn lyset. Og jeg skulle bruke de neste 20 år av livene mine i det mørket.
Jeg trodde fremdeles på Gud. Det hadde ikke forandret seg. Men jeg var styrt av et mørke. Det var jævlen som styrte livet mitt. Og jeg hadde litt håp enda når jeg var liten. Det var at jeg skulle få flytte hjem igjen. For det skjedde mye etter han døde, og de begynte å drikke alkohol, rus, alle sånne ting. Så jeg kunne ikke bo hjemme lenger. Så kom det fosterhjemmer og alt sånt. Jeg vil bare si det til, hvis det noen fosterforeldre her, dere gjør en utrolig viktig jobb. Jeg kom fra en familie som var helt ødelagt til en fantastisk familie som åpnet sitt hjem for meg, men jeg ville ikke være der. Jeg ville bo hjemme hos mine foreldre. Og så står fosterforeldrene på ene siden og vet ikke hva de skal gjøre, så jeg har kjempestor respekt for de som åpner hjemmet sitt for en sånn som meg. Etter å ha levd i den familien fra jeg var 8 år gammel til jeg var 16, så kunne ikke de ha meg lenger. Fordi jeg hadde sporet ut så mye at de klarte ikke å ta vare på meg lenger. Men jeg hadde hele tiden en drøm at jeg ville flytte derfra. Jeg ville hjem til min egen familie. Men når jeg var 14 år gammel, så døde faren min. 13-14 år gammel. Og da skjønte jeg det der lille håpet jeg hadde igjen i livet mitt. Jeg ble helt dødt den dagen. Jeg visste at det kommer aldri til å skje. Det håpet jeg hadde, det lille jeg hadde, det kommer aldri til å bli en realitet. Og før det her skjedde, så hadde jeg en søskende, vi savnet å være sammen. Vi kom i forskjellige fosterhjem. Men så var det en kristen dame som hadde tatt over en gård i Trøgstad, i Østfold. Og hun skulle ha en, og så ble det gjennom barnevernet at mine søsken skulle være der i 2 uker. For å få vært sammen. Og det var den beste 2 ukene jeg hadde i livet mitt, da var jeg 12 år gammel. Og det ble så bra at det ble noe fast som mine søsken gjorde en gang i måneden. Og fikk vært sammen der. Nå døde den her, eller? Hallo. Det et dårlig tegn når de dør. Men hun dama som fikk det kallet, for hun hadde sett i en drøm, og Gud hadde sagt til henne at på det stedet, det var sånn helt falleferdig gård liksom, som trengte mye omsorg og kjærlighet. Men hun hadde sett et bilde at her skal få barn, få vokse opp og ha det bra. Og bli kjent med Jesus og alt sånt der. Så det her var begynnelsen. Min familie var liksom begynnelsen på hele den reisen hennes også. Og det stedet har blitt en stiftelse, og det har blitt et veldig fint sted. Men hun dama var den som følte meg hele livet. Jeg mistet litt troen min der når faren min døde når jeg var 14 år gammel. Men hun var den eneste liksom fra den siden, da, fra den lyse siden, som hadde litt influens i livet mitt, eller som var eneste jeg hadde kontakt med, som var troende. Jeg levde i et så mørke i den tiden. Og fra jeg var 16 til jeg var 20 år, så satt jeg på en institusjon med mare gærninger der også. Og jeg har hele tiden hørt at du er håpløs. Du er håpløs, kommer ikke til å bli noe. Du er håpløs. Og jeg tenker jeg bare børster deg, og jeg driter hva du sier, men det treffer deg. Ingen som har lyst til å være håpløse. Man har lyst til å bli elsket. Alle mennesker har lyst til å bli elsket. Og så tenker man, det verste er å bli hatet. Nei. Ignorert. Oversett. Glemt. Det er den verste følelsen. Så når du ikke får det sånn du vil ha det, og får den kjærligheten du trenger, så sporer man ofte over helt til andre siden. Du liker meg ikke, jeg skal få deg til å hate meg. Du skal frykte meg, du skal liksom... Så sporer man helt ut her. Så lever man liksom resten av livet sitt her. Men hun dama som hadde den gården, jeg fikk begynt å få fengselsdommer ganske raskt etter hverandre. Når jeg var 20 år gammel, så flyttet jeg hjem til moren min. Da var jeg liksom ferdig med institusjon, barnevern, alt. Jeg flyttet hjem til henne. Jeg rakk å bo hos henne et år før hun døde av en overdose. Og da, jeg vet ikke, altså, en mor, hun var en bra mor. Jeg kan ikke si en dårlig ting om moren min. Når jeg levde et liv, så jeg vet hva rus kan gjøre med folk. Men tar den der, det du har lyst til å gjøre noe, men du klarer ikke å gjøre det. Så jeg visste at hun elsket meg, hun brydde seg om meg, men hun klarte ikke å vise det på den riktige måten. Men jeg kunne høre hun stå i stua og lese Bibelen sin, for eksempel. Jeg kunne høre hun står og leser høyt. Så sitter jeg liksom på rommet siden, 20 år gammel da, sitter jeg der og holder på med mitt. Så går jeg ut i stua etter en halvtime, så ligger jeg med en sprøyte i armen og sover liksom. Da tenkte jeg liksom, Gud, hva er... Hvorfor står jeg der og leser om Gud? Hva Gud er, eller? Nei. Hvorfor vant det? Mørket vant igjen. Gud har ikke noe han skulle sagt, så Gud ble mer... Trodde på Gud. Kan ikke si at han ikke finnes, men han ville ikke ha noe med sånne som oss å gjøre.
Så du får en sånn distanse der du vil ha det, men du får det ikke. Så later du som du ikke vil ha det. Det er litt sånn jeg har levd hele livet mitt. Men du fortsetter, og jeg satt 7 år inne, fra jeg var 20 til jeg var 29. Men hun var en av få som fikk lov til å besøke meg. Hun kom med en bibel, hun kom med noen kristne bøker, hun kom med kjærlighet hver eneste gang. Aldri med en pekefinger. Du må skjerpe deg, du må ta deg sammen. Aldri har hun sagt det. For hvis hun hadde sagt det, så er det jo min egen kraft jeg skal forandre meg. Det går ikke. Så hun fortsatte å ha, liksom, kom og besøke meg. På siste dommen jeg satt, slapp ut i 2014. Og da hadde jeg en lillebror som sleit veldig også, med rus, kriminalitet, hele greia. Så jeg sa, flytt hjem til meg, jeg skal hjelpe deg. Og det var sånn, da begynte livet å gå litt bedre. Jeg hadde liksom brukt mye tid på å lese Bibelen mens jeg hadde sonet, for jeg hadde ikke så mye annet å gjøre. Så det hadde skjedd en forandring her, men jeg var ikke klar til å følge Gud enda. Men han hadde begynt å jobbe her på innsiden. Etter 10 måneder, som en fri mann da, så velger lillebror min å ta livet sitt, for han orket ikke mer å være en byrde. Da han til og med skrev ned på en sånn lapp som han knyter fast i hånda si, og så sa han, takk for meg, jeg orker ikke lenger. På bursdagen sin gjorde han det her, 27 år gammel. Og da hadde jeg hatt med han, jeg hadde dratt med han i kirka noen ganger, fordi noen hadde dratt med meg, liksom. Og så dro vi dit, og så hørte vi, og så kom det frelses, og så rakte opp hånda. Det har sikkert gjort det 200 ganger. For jeg visste at siden sist jeg var i møte, sikkert et halvt år siden, så jeg har gjort så mye gærent nå at greit å rekke opp hånda en gang til. Og så dro man derfra som det ikke hadde skjedd noe. Så jeg følte liksom at jeg var litt på vei. Så jeg skrek ut til Gud i desperasjon den sommeren 2015, etter det her med broren min hadde skjedd. Jeg hadde mistet foreldrene mine, jeg hadde mistet 2 brødre, og på veien hadde jeg mistet så mange venner. Nære venner av meg som har blitt borte. Så man sitter igjen på andre siden helt tom, uten noe som helst. Uansett hva du får i livet, og du har jagd så mye for å få lykke i livet ditt, men uansett så fort du får det, så er det bare en tomhet. Det er bare forbannelse, det er bare mørke i alle disse tingene. Så man blir aldri fornøyd. Så jeg har kommet så langt i livet mitt at jeg sto på en måte her. Og hadde lyst til egentlig bare å hoppe. Ende livet mitt der og da. For jeg hadde ikke noe mer å leve for. Men så var det et eller annet desperasjon i meg som sa, du må gi Gud en sjanse. Du har aldri gitt Gud en fair sjanse i livet ditt. Så jeg ba en bønn, en enkel bønn. Så sa jeg til Gud, hjelp meg med disse tingene. Så hadde jeg liksom noen punkter. Og så amen. Det var en bønn jeg ba. Så noen uker senere så ble jeg invitert med på Hillsong Conference i London. Hun dama som hadde den gården, hun inviterte meg. Søstra mi skulle dit, en lillebror skulle dit, og flere liksom, som hun kjente skulle dra dit. Og jeg skjønte at det var min sjanse. Så jeg ba den bønnen, så dro jeg dit. Hadde egentlig glemt den bønnen litt når jeg kom dit. Og så kom, det er 20 000 mennesker der inne. Det er så svært. Jeg har aldri hørt om Hillsong, aldri hørt om noe som i hele tatt. Jeg har hørt om Oslo Kristensenter og Jehovas vitner. Så jeg tenkte, det er sikkert et sted midt imellom. Men jeg ba den bønnen, så dro jeg dit. Desperat, uten noen masker, uten noen fasader, så dro jeg dit. Og så er det fin lovsang, og så kommer pastoren opp, og så begynner han å snakke rett i hjertet mitt. Rett i meg, og jeg ser meg rundt, og der han snakker til meg. Så begynner han å snakke om de punktene. Akkurat den lista liksom, jeg hadde bedt til Gud, jeg hadde ikke sagt det noen, begynte han å snakke rett inn i hjertet mitt. Og jeg begynte å grine. Det fossa liksom. Og der så opplevde jeg det et vers som jeg liksom grublet på, for jeg har gått på kristens skole i noen år i livet mitt, og jeg har vært på søndagsskole, så jeg husket noen vers, jeg husket sånne ting. Og det er et vers som sto, Guds fred, liksom den fred som verden gir, den gir jeg ikke dere, men Guds fred som overgår all forstand. Det er et vers som ikke går inn å forstå, men det går inn å erfare. Det erfarte jeg den dagen. Total fred i hjertet mitt, tillit, alt det der, det føles som det varte en evighet, men det var kanskje et lite øyeblikk, hvor jeg kjente Gud sa at jeg elsker deg, jeg kommer aldri til å slippe deg. Og siden den dagen så har jeg gått hand i hand med Gud. Og ikke sett meg tilbake. Så jeg vil bare si at det er en... Fra å leve et liv i total håpløshet, til et liv som jeg lever nå i stor takknemlighet.
Det skal ikke gå an, men du må gjennom Jesus for å komme dit. Så når vi hører om her på begynnelsen og hører om alt vekkelse man hører om, jeg har levd uten Gud. Jeg vet hvor kjipt det er, for å bruke et pent ord. Så jeg vil bruke resten av livet mitt på at ingen skal slippe å gå den samme veien. Fordi liv kan ende på veien før de får møtt Gud. Og det burde brenne i hjertet vårt. Det burde være en sånn urge på hjertet vårt at det haster. Og hvis alle kristne hadde tatt opp en og bare fått en venn til Jesus, en til venn til Jesus, så går det vekkelse der fort. Men hvis det er bare Jørn, Pernille og Sebastian, hvis det er fem stykker som skal gjøre det, da kommer det til lang tid. Hvis alle bare tar opp den handsken, og bare jeg skal hjelpe alle som ikke kjenner Jesus enda til å bli kjent med Jesus, så er vekkelsen over ganske fort. Takk. Det är fantastiskt. Ja, Truls jobbar i Marita tillsammans med mig. Han jobbar med att ta kollekter. Vad ska jag? Truls, du satt på Ullersmo eller i fängsel? Satt du med Birger och Jan då? Jag kom på ett bandnamn, för det heter Olsenbande, men det kan heta Vrolsenbande. Det blir fantastiskt. Ja. Ja, det är underbart. Vrolsenbandet. Ja. Är det starkt? Men du ser på den här damen liksom, var mycket, många saker som hon gjorde som kostade henne ganska mycket. Men hon drevs av barmhärtighet. Och när vi pratar väckelse, jag har ju personligen sett nu Truls möta så många människor och få bära ut väckelse. Truls är en väckelsebärare i Norge som går ut och möter människor, och människor blir frälsta, människor möter Gud. Och tänk vilket jobb det var för de här, du vet, de står inte på något stävne och får applåser. Men vad viktigt det är. Med de här, att visa barmhärtighet. De här osjälviska, andefyllda, kristna, vanliga människorna som finns och som bara förändrar liv. Jag tror så här, om alla vi tänker efter, alla här som kommer ihåg när man blev frälst, räck upp en hand. Ja. Men husker ni då också att människor som ni mötte som visade Guds kärlek för er, som, hur många människor här inne husker någon som har visat Guds kärlek för er? Ja, det ser du. Det är ju, och därför är det så viktigt med det här. Att, för att om vi sitter och pratar illa om andra människor, eller om vi inte visar tillgivelse och vi inte lever i barmhärtighet, vad har vi då? Vad har vi som är attraktivt för den här världen att se? Jag ska komma till min sista punkt här, som är att bevara tron. Jag ska prata om tro. Och för att prata om tro så ska jag göra en liten brygga. Först var det här, leva i tillgivelse. Och sen det andra som jag pratar om är att visa barmhärtighet. Och det sista då, att gå i tro. Och för att ta ett konkret exempel, så den 22 februari 2022 så invaderade Putin Ukraina. Det här har ni sett på TV. Och när jag såg den här, jag satt hemma och såg på den här flyktingströmmen. Jag såg de här människorna. Jag tänker på den här versen han säger, att Jesus såg människorna. De var som får utan herde, de var sargade. Och du vet, den versen. De var sargade, de var hjälplösa, de var som får söver utan hyrde. Ja. Och jag bad en bön, och så upplevde jag att den helige ande sa till mig att åk dit. Och jag pratade med min kone och hon sa också åk dit. Och då tänkte jag så här, vill hon att jag ska dö? Det vet jag fortfarande. Jag har fortfarande inte svaret. Det är fortfarande ett spörsmål som jag inte har fått svara på. Men, nej, men så att jag åkte dit och jag tog ett beslut i tro. Jag bara, jag ska dit. Och då var det en evangelist som heter Ben Fitzgerald. Han har någonting som heter Awakening Europe. Han var också på väg dit. Jag såg på Instagram, så jag ringde upp honom.
Så jag sa, Ben, are you going there? Och han sa, yes. Han bara, rent a big bus, bring 5,000 euro and meet me at the border. Alltså, hyr en buss, ta med dig 5,000 euro och så möter du mig vid gränsen. Så jag bara tänkte så här, okej? Okay? Så jag åker dit. På vägen dit så får jag reda på att jag ska bo tillsammans med Ben och typ så här 18 ungdomar i en lägenhet. Och jag bara, pass på det här liksom, nej tack. För jag hade med mig min gamla goda vän Kenneth. Och så sa jag till Kenneth, så här, jag bara, vi är lite för gamla för att bo med 18 ungdomar i en lägenhet. Strunt i det här. Så då kom jag på att jag känner ju en kompis som jag träffade på en bibelskola som heter Marcin. Jag träffade honom på en bibelskola där 2018. När jag träffade honom så profeterade de över mig att jag skulle go home, start my organization and every money you will ever need is gonna come to you. Det är ett fantastiskt ord som jag har stått på. Det var därför jag kunde köpa Jörns tält utan pengar. Och för att alla, oh, every money I will ever need is gonna come to me. Jag har stått på det här ordet. Jag har gått i tro och gjort mycket saker på det här ordet. Men då när vi gick ut från det här mötet och träffade den här polacken, Marcin. Och då sa jag till honom så här, la handen på hans axeln. Jag var fylld av Gud. Vi hade precis hört Reinhard Bonnke predikat, vet. Så jag bara la handen på hans axeln. Jag bara, Marcin, God is gonna use you. You're gonna be a key person. And pastors all over is gonna contact you in Poland. You're gonna be a key person. Alltså du kommer bli en nyckelmänniska i Polen. Pastorer kommer komma till dig. Människor kommer söka dig. Du kommer få, alltså du kommer vara en mannen med nycklar i Polen. Så bara profetera och Gud skulle använda honom i Polen. Så bara när jag var klar, jag bara halleluja, amen. Han bara, I live in England. Jag bara okej. Okay. Jag bara, I believe this is God. Men efter 2 år så ringer han mig. Och så sa han, the Holy Spirit talked, alltså den heliga ande talade till mig. Och han sa att jag ska flytta till Polen. Så flyttade han och hans fru Veronica, så de flyttade till Lublin, och så att jag fattar inte vad de gjorde i Lublin. Jag åkte dit och besökte dem. Jag bara, vad gör ni här? Vad är det här för stad? Det är ju knappt ens en stad liksom. Det är som en liten by. Men jag ringer honom i alla fall då när kriget har börjat. Så jag kommer dit, jag parkerar, kommer hem till honom. Du är från Danmark, eller hur? Ja, lyssna på det här. Det här är så flummigt. Så när jag kommer hem till honom så sitter min vän Erik Andersson, som är alltså han är i pinsemenigheten i Köpenhamn. Han är deras pastor. Han är svensk också. Vi känner varandra sedan gammalt. Så han sitter i Marcins vardagsrum och jag bara, vad gör du här liksom? Han bara, nej men jag googlade alltså Pentecostal Church near border Polen. Och så fick han tag på några nummer och så helt plötsligt så hade han ringt och så fick han bo hem. Och så vi träffades, vi tre, då tänkte vi så här, okej, nu gör den heliga on något. Det här är någonting från Gud. Det måste vara det. Det här är ingen slump. Så vi börjar be. Och så får jag ett samtal från en läkemedels, en doktor. Och den här doktorn, jag ska dra det här ganska snabbt, men jag måste ta de här beståndsdelarna för det har med tro att göra. Så när doktorn ringer mig och så säger han så här, hej, jag har hört att om man vill få in grejer i Ukraina, då ska man ringa dig. Jag har ju aldrig fått in någonting i Ukraina hela mitt liv, du vet. Så här. Men jag bara, absolut. Och då var det så att det var en riksdagsledamot som heter Mikael Oscarsson. Han är en stor politiker i Sverige. Då hade de, och jag hade försökt få massa vips. För att Ben Fitzgerald hade ju sagt att jag behövde 5,000 dollar och jag hade inte det liksom. Så jag började göra en liten VIP-kampanj där på sms. En av de som fick smset var den här politikern. Han VIP-sade ingenting, men han var okej, Sebbe ska till Ukraina. Så när de här läkarna, KLM, kristna läkarmedicinare i Europa, när de behövde få in en lastbil, då ringde de till han för att Mikael skulle prata med regeringen och få in lastbilen. Men då sa han så här, regeringen kommer ta för lång tid, men Staxet är på väg in i Ukraina, han kan säkert få in den. Och så när den här läkaren ringer mig och så säger jag, hallå? Så säger han, kan du få in den? Så sa jag, självklart. Vet du varför? För jag i tro så trodde jag att det var Gud som hade skickat den här lastbilen till mig som jag skulle få in i Ukraina.
man kan ju titta mänskligt sett och säga att jag var ansvarslös och att jag inte har liksom, du vet. Men och, så jag sa i alla fall yes, vi ska där. Och så sa jag till Marcin, ring alla polska pastorer i den här staden, så jag har ett möte. Så träffades vi redan samma kväll med alla de här polska pastorerna och ukrainska pastorer. Och så bestämde vi att vi skulle göra en pipeline. Vi skulle göra Lublin till en central. Vi hade varit på dagen och pratat med Lublins borgmästare. Vi skulle få in, för starta ett stort logistikcenter där och få in allting alltså via där och sen in i Ukraina. Men jag bara, vi måste bygga den här medicinpipelinen in i Ukraina. Vi måste få in bilen. Så vem kör in bilen? Och ingen räcker upp handen, ingen vill åka. Så sitter jag så här, jag bara, jag borde göra det. Men jag vågade inte säga något. Så kommer en norrman, han heter Peter från Bergen. Så han bara, God showed me that you're wrestling with a decision. Så jag bara, han bara, and the Lord says go. Så jag bara, okej, I go. Det var en helt sjuk första resa in i Ukraina, jag kan lova er. Det var en enda bil på 5 timmar som åkte åt det hållet. Och det var 5 000 bilar som åkte åt andra hållet. Det var liksom, så man bara såg att de körde snabbare och snabbare därifrån. Och det här var ju första veckan i kriget. Alltså. Och då får jag tag på en liten... På en man då. Han har ett litet logistikcenter. Han har skitna madrasser, lite medicin. Han har saker i kartonger. Det är verkligen low key. Men Herren visade mig att det här är David. Det här är David. Så jag bara rycker tag i honom. Han heter Rudy. Börjar prata med honom. Och så har jag den heliga ande ge honom information som jag inte ens vet. Jag sa att du måste ha kylar till medicinen. Du måste bara ge honom massa. Du måste ha det här. Du måste separera. Du vet. Bara ge honom instruktioner. Så säger jag i tro till honom så här. Du... Han bara, men det här kommer att kosta 100 000-tals kronor. Jag bara, I will pay it, just order it. Jag bara, I will go now and get money. Så bara åkte jag, du vet, jag hade ju inga pengar, förstår du. Men jag bara upplevde heliga ande. Så jag åker dit och sen börjar jag åka. För att dra lite snabbt. Vi har skickat in alltså, medicin för 16,5 miljoner. Alltså i via Apotea. Alltså, och den här lilla Rudy då och hans lilla skitna medicinlager, alltså du vet, nu delar han med WHO, alltså han delar lagret med dem, och han så nu så har det kommit från, nu är det godkänt från polska regeringen, det är godkänt från, alltså det är hela vägen upp till regeringen i Ukraina. Och det, alltså det här är bara det vi har skickat, men sen den här Lublin-centralen, den har använts av människor, bland annat Norge, Danmark, Irland, Italien. Den har använts från hela världen, USA jättemycket. Så att det bara byggdes upp en pipeline. Och då tänkte jag, vad tro kan göra? För att jag hade ingenting till att börja med, förstår du? Men jag gick i tro. Och det är det här som är så viktigt. Det är därför vi måste ära Jörn Strand och Pernille. Alltså vi måste ära dem för att de också går i tro. Att sätta upp, jag vet, jag köpte hans gamla tält. Jag vet vad det här kostar. Alltså, och det är det så här. Men, och då kan man ju stå med två ögon för att... För det räcker att en människa kommer hit och får möta Gud som kan bära ut väckelse till en hel stad. Det är så Gud gör. Jag tror inte kanske att det kommer finnas tider där det är hur mycket ungdomar som helst. Och de tiderna lever vi redan i. Jag var här för något år sedan, var hur mycket ungdomar som helst. Men jag menar så här, de här platserna behövs. Vet du hur många pastorer jag känner personligen som kommer till himmel och hav för att de sliter hela året i sina kyrkor med sina menigheter. Och så får de möta Gud här. De får bli fyllda av den heliga ande och de fortsätter kämpa. Det här är ett Guds verk, det här tältet. Det är därför jag kommer alltid backa upp det här tältet. Och sitter du med bra kapital här inne, har Gud varit god mot dig, har du gjort stora affärer, samla skatter i himlen, hjälp dem att driva det här.
jag gör såna här saker i Sverige också. Om det inte är, det är en kallelse också att få pengar i, alltså att ha pengar i Guds rike. Det, alltså, det vet vi som kämpar, att man jobbar hand i hand med finansiärerna, för att om man inte gör det, då är det, skulle ingenting gå fram. Vi vill bara uppmuntra er och backa upp Björn och den här platsen, för den behövs, den trängs. Men i alla fall så i Ukraina, det var, du vet, min lilla swish. Jag sa ju att jag vill ha vips, du vet, jag skickade ut sms. Den lilla, du vet, jag var ju glad för jag hade fått in 30 000. Ja, det växte till 10 miljoner i vips, bara det. Alltså förstår, lägg till med 16 miljoner mediciner, vi är uppe på 26 miljoner. Med de här logistikkostnaderna, vi partnerade upp med Livets Ord. De samlade in 8 miljoner. Alltså det var så här, det bara öste in. Det var helt otroligt att stå i det här. Men sen så sa mitt styre, så sa de så här, nu måste du fokusera på Sverige. Det är liksom så här. Och så står jag står i Butcha och i Borodjanka, du vet, jag ser blodiga barnkläder och allt sånt här, du vet. Så får jag ett samtal och då säger någon så här, du, nu, Sverige behöver höra evangeliet, du är inte kallad att stå där. Och jag blev sint, för att jag står där liksom, det är krig, och så bara, men jag sa ingenting så här. Och sen när jag åker över gränsen, då ringer Sommar i P1. Och jag precis när jag åker över gränsen, och Sommar i P1 är det största svenska radioprogrammet du kan få. Och så sa de så här, vi vill att du ska sommarprata. Och då fick jag sommarprata, predika evangeliet. Och det var 2 miljoner svenskar som lyssnade på det. Så Gud är god, han går, om du går i tro så kommer han ära dig, och han kommer ge dig det också. Jag ska avsluta den här trosberättelsen då med en sak till. Sen kom styret till mig och sa till mig så här, nu får du inte satsa mer i Ukraina så här, för att nu finns inga pengar. Så jag bara, så här, okej. Men så jag hade 1 miljon kvar då, som jag hade fått av en, kolla hur Gud kan göra det. Det var en gammal gubbe som gick ute på stan. Han var 80 år gammal. Han var ute och gick på stan, så mötte han några kvinnor som höll på att prata om Jesus. Och så sa han så här, jag oroar mig så mycket om det här med Ukraina. Och då säger de här kvinnorna, ja, men vi har en kompis, Sebastian, han är ju i Ukraina. Så här, jag har inte hört talas om honom, men det låter ju intressant. Men du kan be honom ringa mig. Jag har ingen e-mail och jag har ingen data och jag har ingen mobiltelefon. Man kan ringa på mitt hemnummer. Och de ringer till min fru och jag får en liten lapp med ett hemnummer. Och så ringer jag upp den här gubben. Det slutar med att han sa, men det här låter bra. Jag skickar över 1 miljon. Du vet, förstår du? Helt sjukt. Men så jag tar den här millen då, den här miljonen. Så åker jag in på den här sista resan i Ukraina. Så jag tänker, nu ska jag inte göra någonting. Men så sitter vi och pratar med alla de här pastorerna och så. Och så bara kommer den heligans inspiration. Och så säger jag så här, jag bara, vi borde ha bagerier. Och du vet, och de här pastorerna representerar olika städer. Då är det städer, då är det fem pastorer som bara, jag vill ha ett bageri. Så det blir 5 bagerier. Så vi döper det till Bread of Life Bakery, som ska ge 500 gratis, alltså en halv miljon bröd bara till flyktingar liksom i krigsområdena. Så jag bränner hela den här miljonen på det. Och så tänk vad de har sagt då, inga nya projekt. Jag är fel kille att säga det till, i alla fall. Och så går jag därifrån och så har vi det avslutningsmötet då. Då sitter de och pratar om att de här alltså de som krigar framme vid fronten, deras alltså doktorer, läkare, de har inga sjukvårdsutrustning. Och det är en kvinna som heter Olena i London som har tagit fram en jättebra väska, alltså du vet, med allt som du behöver för paramedics och sånt i den här väskan. Och varje väska kostar typ kanske 14 000 kronor och de behövs i fronten. Och då känner jag den heliga. Och så säger jag, jag skulle inte ens prata på mötet. Du måste fatta, det var så här jätte liksom högt uppsatta människor på det där mötet. Och jag skulle bara vara med och lyssna. Men så säger den här läkaren då, han bara, and now Sebastian's gonna say something. Och så får jag liksom mikrofonen och jag var ju härligt frälst och fri från syndens slaveri. Så att, och du säger alltid, var frimodig broder, och det var jag där.
Så jag bara räcker upp handen och säger, let's do 500 backpacks. Räkna liksom. Och så sa jag, och så sa jag så här, och för bara att bevisa att jag inte bara står här och snackar, så 60 stycken tar jag kostnad för själv, du vet. Det är 60 betalar vi nu, och vi, men låt oss få upp det till 500 000. Så åkte jag hem i alla fall, och då, så när den här Peter Saunders, den här läkaren, sitter och beställer de här, då ringer min telefon, då är det den här gubben igen. Och då berättar jag för honom om resan. Han bara, det här är så fantastiskt. Åh, tack för vad du berättar och tack för vad du har gjort. Du, jag blev så glad när jag hörde det här, så jag var nere på postgirot och satte in 1 miljon till. Så. Yes, Lord. Ja, och då kunde jag ringa upp Peter Saunders och säga, jag bara, vi står för 120, nu är 120 väskor redan inskickade, redan framme vid fronten och utdelade. Alltså det är det här jag menar, när du lever i tillgivelse, när du renar ditt hjärta från alltså dritt, förstår du, att du bara får ett rent hjärta. Och när du drivs av barmhärtighet, av compassion, i det du som Gud kallar dig att göra, och när du går i tro, de tre komponenterna, det kommer göra stor dåd. Och jag vill känna bara för en sak som jag vill göra. Jag vill att vi ska be specifikt för jag upplever att den helige ande vill nu att vi ska be för vad som ska hända i Albanien. Be för Jörn, om Jörn, kan du komma upp hit, om vi kan stå upp tillsammans. Jag bara upplever att Gud kommer göra något. Pernilla, ska du också åka till? Ska du också till, eller ska han åka själv? Ja, broder. Älskade bror. Ja. Det här är en fantastisk gudsman. Det här är en gudstjänare, och som jag säger att du vet hur, vart Herren mötte dig och vad som, ja, det var så starkt ditt vittnesbörd, och jag bara upplever att det du ska göra i Albanien, det kommer att bara väldigt rik frukt. Och jag bara ser de här torgen, att det som du har i ditt hjärta, det kommer verkligen fungera där. Så jag bara tänker, precis som Gud har gjort i Ukraina, han har bara förlöst resurser, han har bara öppnat dörrar. Så jag tänker bara, vi sträcker ut våra händer mot Jörn nu, och så ber vi att våran himmelska fader ska bara använda dig. Så Fader, i Jesu namn, Fader, jag tackar dig, Herre, för min älskade bror, Herre. I Jesu namn, Fader, jag tackar dig, Herre, för att du ska öppna dörrarna i Albanien och i Europa, Herre. I Jesu namn, Fader, vi tackar dig, Herre, för den här himmelska expressen, Herre. Och så ber vi, Fader, i Jesu namn, Fader, att allting som man tränger för att göra det här, varenda resurs, Herre, allt som krävs, Herre, varenda öppen dörr, Herre, som är från dig, Herre, bara öppna. Och jag tackar dig, Jesus. Jesus, öppna de här dörrarna, Herre. Öppna de här dörrarna, Fader, i Jesu namn, Fader. Och vi tackar dig, Herre. Och jag bara tackar dig, Herre, för att det ska vara en ton som folket i Albanien känner igen, Herre, som passar precis till dem, Herre. I Jesu namn, Fader, i Jesu namn, Fader, vi tackar dig, Herre. Helige ande, för att du ska leda min broder, Herre, och bara veta precis vilka vägar och vilka byar och allt han ska till, Herre. I Jesu namn, Fader, i Jesu namn, Fader, bara ge honom kraft, styrka, Herre, och göra allting som han ska göra, Fader. I Jesu namn, Fader, öppna dörrarna, välsigna min broder, i Jesu namn, i Jesu namn. Halleluja, halleluja. Amen. Amen. Det kommer bli fantastiska segerrapporter. Jag tänker, broder, vi står tillsammans, du och jag. Och jag tänker nu att jag har predikat ett budskap om tillgivelse, om barmhärtighet och om att bevara tron. Så kan du leda mina vänner här i en bön, så står vi. Halleluja. Ja, fantastisk, fantastisk. Vad vi kan göra, hvis vi stiller oss tillgänglig för Gud och spiller på lag med Gud och tar disse andliga principerna i eje, som jag fått höra idag, så tror jag det inte finns gränser för vad Gud kan göra för oss genom oss. Och det är enorma behov överallt i hela världen.
Så vi takker deg så mye, bror, for det du har delt med oss, og vi skal be litt for og med hverandre. Og jeg vet det mange her som kanskje ikke helt visste og vet hva dette med Albania, men vi inne og har, driver i en planleggningsfase for å ha gatemøter gjennom hele Albania. Den 75% muslimsk, men det åpne muslimer, og det fremdeles mulig å ha gatemøter i Albania, og det pastorer der nede som ønsker å legge opp til gatemøter for oss, så vi kan bringe ned evangeliet og stå ute på gater og streder og forkynne evangeliet. Det en kar som ønsker i hvert fall å legge opp i 61 byer gjennom hele Albania, ønsker bare å legge til rette for oss, og han sier han vil legge på rette, og han har ordnet ting for Joyce Meyer og ordnet opp for henne, så jeg tror det skal bli seier i Europa. Det skal ikke bare være i krig, det skal være seier. Og hvis ikke vi kristne tar Albania, så tar muslimene det. Så vi må bare fort oss, og vi har kjent, yes Lord, we are ready. Så det blir evangeliet for alle sin uten Europamisjon i første omgang Albania, og så tar vi Tyskland, og så tar vi alle disse millioner av italienere som vi fikk høre så underbart fra vår kjære venn Jens Garnfeldt her. Men så takk for din oppmuntring, og når du talte, bror, så kjente jeg bare at det styrka min tro, den måten du går, jeg kjenner igjen tonen, men det var noen flere nuller på det du holder på med. Så vi sier, øk min tro, bror, halleluja. Brålsenbanden, yes, halleluja. Ora Khadwane, Jesus, Jesus. Ja, så han setter meg her i knipa, vet du, halleluja. Så kommer liksom, oi, kastet i fanget, men vi er rede, vet du, alltid. Jeg tenkte på det, skal vi, hvis du kjenner at du, jeg kjenner liksom på det du har bringt inn også litt, at det er en tid, vet du, i Guds rik hvor han mobiliserer arbeidere. Men høsten er stor, arbeiderne er få. Og vi kommer til å komme inn om det ut i uka her, om at ånd må møte med ånd, og det en åndskap. Det krig i Europa, men det ikke bare krig i Ukraina, men det en åndelig krig. Det der slaget står, og mennesker trenger å reise seg, bare stille seg tilgjengelig for Gud og si, Herre, jeg vil vandre, jeg vil vandre. Og ingen bitterhet må hindre oss, ingen utilgivelighet må hindre, så det hindrer den hellige ånd og signalene fra himmelen. Så det viktig å være fri og være full av ettergivelse og ligne mest mulig på Gud, sånn at ikke noe får hindre oss i vår tjeneste med Gud. Og så vil vi ha en tone av barmhjertighet. Kan du tenke deg noe mer barmhjertig enn å redde et menneske fra evig fortapelse? Det barmhjertighet på høyt plan. Hæ? Og det trengs å mobiliseres. Og dere, jeg tror at vi skal få Sebastian til å be for oss. Men jeg ønsker du som kjenner, Herre, her er jeg. Send meg. Jeg vil gjøre meg tilgjengelig. Jeg vil vandre i tro. For du skjønner, du kan få denne troen. Og jeg tror vi skal be, at du skal be troens ande fylle mennesker her. Men så du trenger ikke å be for alle en og en her. Men vi kan stille oss her, tilgjengelig for Gud. Så du som kjenner at du har lyst til, du vet kanskje ikke hva du skal gjøre, du vet kanskje ikke hvor du skal dra, men du kjenner i ditt hjerte, Herre, bruk meg. Jeg vil vandre i et tilgivelse, jeg vil vandre i barmhjertighet, og jeg vil at troen skal utløses i mitt hjerte. Så tror jeg at vi skal få lov å be for dem i hverandre. Så hvis du kjenner det sånn, at du, kanskje Gud til og med kaller deg til å dra til Ukraina og gjøre noe, du vet, Gud kan gjøre hva som helst gjennom hvem som helst, bare du tilgjengelig, bare du stiller deg tilgjengelig. Og jeg tror at når Gud sier at vi skal framstille våre legemer som et hellig offer, så tror jeg egentlig han sier, dette legeme, jeg gjør det tilgjengelig for dine planer, jeg vil koble med himmelen. Og når du fremstiller deg at du villig til å reise, du villig til å handle, du villig til å gjøre det Gud taler til ditt hjerte, og jeg tror det kan være en sterk manifestasjon innenfor himmelen å bare stå her i kveld og si, Herre, her er jeg.
jeg, send meg. Halleluja, at vi kunne liksom være et sånt misjonsmøte. Vi trenger misjonærer, vet du. Halleluja, vi trenger millionærer, og vi trenger misjonærer. Halleluja. Kanskje vi skulle be millionærene komme fram i kveld. Halleluja, halleluja. Kjære Gud, det blir veldig, du ga meg tro på at yes, vi skal få finansiert liksom disse turene ned igjennom der. Halleluja. Men det er flere som kjenner at Gud talte. Vær frimodig og bare kom her og still her, så skal vi be til Gud sammen at han skal tale med tydelighet inn i ditt liv. Tydelig skal du vite hvor du drar. Jeg kjenner du er her, og du har liksom kjent en lengsel etter å gjøre noe for Gud, men du er ikke helt sikker på hva du skal gjøre. Og det du skal gjøre, vi skal bare stille oss tilgjengelige for Gud. For Gud som gjør det. Ora Handuana, skal bare be Gud tale til deg. I søvne, i natt skal du våkne, og du skal få drømmer, du skal få syner, og du skal bli fått klarsyn. Ora Bashanda, trekk gjerne litt utover til siden, så flere kan komme fram. Og så kommer sangeren også litt fram her, og så er vi innenfor Herren. Men dette er så viktig. Dette er så viktig å gjøre seg tilgjengelig. Trekk litt mer fram her, deres inn, sånn at de bak også kan komme. Og så tror jeg du skal få lov å be denne troens bønn over disse fantastiske redskapene, Herre. Å, Herre, vi kommer til deg i kveld, Herre. Herre, Herre, vi ser Europa står i brann, Herre. Men Europa skal stå i brann fra himmelen, Herre. Vi skal komme med motild, Herre. Å, du kaller arbeidere her i kveld, Herre. Å, du kaller misjonærer her i kveld, Herre. Europa trenger misjonærer, Herre. Og vi er tilgjengelige for deg, Herre. Bare tal til oss, Gud. Bare tal til oss hvor vi skal dra, hva vi skal støtte, hva vi skal være med om, Herre. Og vi er villige til å reise til jordens ende for deg, Jesus. Du betyr alt for oss, Herre. Du ga alt for oss, Herre. Og du ga ditt liv, Herre. Og du har gitt ditt hjerte for oss. Halleluja, vi priser deg for det. Og vi vil ligne deg, Jesus. Vi vil ligne på deg, Jesus. Far, vi trenger din ild og din brann i hjertet. Herre, vi ber om en misjonær ild skal brenne i kveld. En misjonær ild som skal begynne å brenne nå, Herre. Herre, vi ber om at din ånd, din ild for de fortapte, halleluja, din ild.